Nu har vi gamla Suprisen också. Och vi är i... Nej, inte filma idag! Får inte vi ta ett kort till dig här? Ja. Vänta, vänta! Hej, hej! Supra, vet du? Det är en tigga supra. Jag tar upp här, va? Har du det? Ja, supra. Så har du det? Nej, jag har den inte med. En turbo. Två en turbo. Turbo, ja. Turbo. Ja. MK4. 250 SC. Ja, det är MK3. Jag har inte färgning här. Jag har två stycken. Det är en med rått på färgstid, så är det en med rått på rättstid. Men det är inte tydligt på det, då. Ja. Det är så. Vad har du för bil nu då? Vad har du för bil? Supra! Jaha. Två stycken? Har du två? Ja, Supra och BMW, men det går inte. Det är gammal liksom. Det här är gammal. Den är... Ja, den här är också gammal. Men ja, men den är 80... Nej. Ja, men då har du M1 eller något. Ja, nu MK3. Ja. Hä? Det är bara kudden med vad sa du nu? Vill du ha en grogg eller? MK3, 89, ja. 90. Vill du ha en grogg eller? Ja. Vill du ha grogg? Sprit och cola. Bra. Grogg. Grogg? Ja. Drink. Här. Det är drink. Sprit och cola. Nej, vi är från Norge. Nej. Hörde du med mig eller? Skojar ni med mig? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vad säger du? Jag kan danska med dig. Vi ska se. Supran. Very nice. Vart ditt hält och hält över död. Bra kör. Bra sitt. Ja, jag kan ju ta av, för fan, det är bra här. Filma, det är så det är.